Och idag så är det nog Sveriges varmaste dag. Vad gör man inte för lite fisk i 30 grader? Nu måste vi hålla. I och med att det är lite svårare att hitta de största gällorna på sommaren så ska vi köra lite snipfiske inne i vassen med ytbeten och sådana saker. Nu är Team Galant ute på nya äventyr igen i Småland och självklart så har han med Filip, Edvin och jag. Och idag så är det nog Sveriges varmaste dag. Även om det är molnigt så är det 28, 29, 30 grader i luften. Så vi kommer göra idag att vi kommer visa hur vi gör om vi ska fiska när det är så här steket ute mitt ute på sommaren. Och det första som är viktigt att tänka på är att man ska inte fiska mitt på dagen, utan klockan är typ nu 5 på eftermiddagen. Jag tror att bästa fiske kommer vi ha lite senare, typ vid klockan 19, 20, 21 eller någonting sånt. Men det vi gör nu är att vi rampar båten, sen så kommer Filip, för detta är hans expertisområde, kommer han fortsätta berätta lite på vad vi tänker göra då. Ja, nu är det så att det inte regnat på hela året och det gör att vattennivån på sjön har sjunkit. Så vi kommer få lite problem med att rampa i båten idag, men det blir kul. Lite utmaning så här på kvällskvisten. Ja, det är så grunt här nu så nu måste Tobbe och Filip hoppa i för vi måste lyfta båten så den inte ska hoppa i marken för det är så grunt då. Så nu ska de klä av sig här och så får vi se hur det går. Ja, jag tror att det är någorlunda varmt ute idag i alla fall så det inte är vinter. Det har varit kyligt. Haha. Vad gör man inte för lite fisk i 30 grader? Nu måste vi fånga en mött. I och med att det är lite svårare att hitta de största gällorna på sommaren så ska vi köra lite snipfiske inne i vassen med ytbeten och sådana saker. Så nu kör vi till första stället. Nu är vi på första stället och det är en kant med lite växtlighet, inte för mycket utan lagom. Nu kör vi de första kasten och ser om vi kan ta någon gädda. Nu har vi fiskat ungefär 3 timmar och det som var intressant var att det var väldigt tydligt när gäddorna högt. För när vi kom ut så var det faktiskt väldigt segt. Men nu när solen håller på att gå ner och även temperaturen både i vattnet och i luften har droppat ganska mycket så har vi märkt att då faktiskt gäddorna börjar komma igång. Och vi har fått ganska mycket ythugg, men så att med sådana här ytbeten och man kör med läckrosor så är det så man missar ganska mycket fiskar. Men jag tror ändå att de huggen som vi väl fick var ganska coola på kameran. Ja, när man fiskar sånt här fiske så gäller det att täcka mycket vatten. Så nu är vi klara den här viken och ska vidare till nästa. Släng hårt då. Det åkte ju på riktigt.
Nu är det återigen en sån här supervarm sommardag, men till skillnad från denna dagen så kommer jag och Edvin, Filip är faktiskt hemma idag för han är för dålig för fiske, åka ut och fiska abborre istället för gädda. Och gädda det kan faktiskt vara väldigt dåligt att fiska på den här varma sommardagen, men abborre kan vara riktigt hett. För de tycker om när det är så här varmt ute. Och det vi ska göra är att vi ska visa er hur vi gör när vi fiskar abborre under en sommarkväll. Så nu tar vi och börjar göra ordning fiskesakerna. Ja, vi vet inte riktigt vad abborrarna gillar här, så att jag ska prova med en lite mindre jigg, en Flatnose Mini Dragon. Abborrarna gillar alltid så här mindre jiggar under sommartiden, så att det blir hett att prova med i alla fall. Så får vi se vad de vill ha. Och stället som vi fiskar på just nu är faktiskt en ganska stor insjö som ligger i Småland. Och det är ganska mycket sten i denna sjön. Så jag kommer också börja med en jigg fast en liten större. Och detta är en Monkey Shad. Och jag har alltid börjat med Monkey Shad de senaste filmerna. Och den har alltid fungerat, så varför byta ett vinnande koncept. Så då tar jag bara på denna på min Fast Attachment. Och sen så kör jag med, för då kan man byta bete snabbt. Och sen kör jag med en fluorkarbon här, 0,30. Sen kör jag med en rånlina, nej det är plätlina, 0,13 slide braid, och så kör jag med ett Gator baitfish och en kvantumrulle. Och det är setupen för mig idag. Ska vi se hur långt det tar innan vi får fisk. Ibland när det är riktigt varmt ute så blir abborrarna helt galna och plaskar och jagar uppe på ytan. Men än så länge idag så har vi inte sett någonting, så vi kommer börja att åka runt lite och kolla på ekolodet efter abborrestim. Annars kommer det ju komma in en massa sten. Jag ska jag byta skärm eller? Det sunkar den där vi har nu. Den gillar jag mest. Här är ett stengrund, så här tänkte vi testa börja. Sjukt med sten. Ja, vi börjar väl att prova att fiska, tror jag. Det ser hett ut på ekolodet i alla fall, så lite plaskande löjer i ytan här över grundet, så kan vara borre här. Tar vi dem då. Ja, satt den. Första borren. Ja, det kan bli bra då. Är den stor? Ja, jag vet inte så stor, men det small fasen i första droppet, alltså han inte gör ett sprattel. Oj, det hänger efter massa abborre också. Inte så stor, men det är en bra början ju. Ja. Det är blank inte. Nej, jag säger det, Flatnose Mini Dragon, Crystal Clear, ger alltid fisk. Perfekt. Fin. Kör vi den igen, ta en stor till. Se om det är ett stim. Strike my lure. Nej. Hugger han så hårt så håller på att trilla i vattnet? Ja, det gör de. Jag tror vi ska åka lite närmare, men jag når inte riktigt in till där det blir grunt. Jag tror det är hett nu när 25 grader i ytan att fiska ända in på stenarna här. Nej. Kan du missa alla? Där har jag. Det är inte bättre då. Stark i alla Ta fall. hoven. Oh! Kämpe! Ja, men den var ju fin. Inte så stor, men bra början ändå. Vi ser. Så kan de se ut på sommaren. Kanske likadana på vintern med. Jag har glömt. Coolt. Nu har vi provat runt 2 olika grund där, och jag har huggt rätt mycket, men bara småfisk, så att nu ska vi ta upp elmotorn och åka vidare mot ett annat ställe som jag vet brukar hålla fisk. Lite djupare ställe. Då har vi kommit fram till andra ställen som vi ska testa på idag, och här så har vi sett jättemycket betesfisk och abborre på lodet. Så jag tror absolut att vi kommer fånga någonting väldigt snart.
Nu bråkar det ju loss med. Där, Kolla. Har du fisk? Ja, jag har fisk. Där. Oj. Fin abborre. Men det är samma storlek som där borta. Samma storlek som den där. Jävla abborre. Men det är samma storlek som jag sa typ 3 gånger nu. Som där borta. Men det är kul att hugga. Men jag tror det går stora här omkring också. Det går ju stora här att göra, men det är mycket små mellan. Nu är vi på nya stället här då. Det verkar vara helt sjukt mycket abborre här. Vi har kastat typ 10 kast var och jag har fått typ 10 abborrar. Dock så är de i samma storlek som innan. Men det är riktigt kul fiske. Ska jag visa hur man får en fisk här nu då. Tar vi en. Står under båten. Oh! Är det här? Nej! Nu, nej. Men då kommer jag hoppa i och snappa näcken på den. Nu sitter den äntligen. Efter 500 pimplingar. Flatness Mini. Dragon. Specialriggad, krokar genom tailen för extra rörelse. Ja, fin bara. Fast vi vill ha mormor till den här. Edvin, det hugger hela tiden på detta stället. Men det Smäller hela tiden här. bara smått. Så vi ska göra nu för att ha lite kul är att vi ska se hur många fiskar vi kan få under typ en halvtimme. Och alla fiskar vi får kommer vi att lägga här i den där livewellen. Så kan vi se sen om en halvtimme hur mycket vi har fått. Det ska bli kul att se. Hugger ju mycket ändå. Fast inte just nu då, utan för innan. När vi inte filmar. Då hugger det hela tiden. När man startar kameran då känner fiskarna av det eller någonting. Då försvinner de. Där! Satt den! Det ser ut att vara den största för idag. Eller? Kanske, nej det är det inte. Sorgligt. Fast den var ju stor ändå. I och med den livewellen Edvin så vi kan se hur många vi får. Nu har vi 29 minuter på oss. Ja. 29 kast och 29 fiskar typ. Ja, 60. Ja. Lägger vi den här. Jag tror det räcker med att ta ett sån här kast för det verkar stå under båten där. Då har vi kört en halvtimme ungefär. Ska vi se på alla monsterfiskar vi har fångat. Oj, oj, oj. Det här blir inte lätt Tobbe. Det är för många att handskas med. Kan du räkna inte så mycket? Nej. Nu ska vi slänga i abborrarna då. Räkna hur många det är. Hur många vi har tagit här nu på 30 minuter. Så nu börjar vi kasta här. 1. 2. 3. 11. 12. Det är jobbigt här. Ta 2 åt gången. 13, 14, 15, 16. 17, 18. 20 abborrar. 20 abborrar på 30 minuter. Det var inte illa. Det är inte så dåligt. Det är typ en per varannan, var 1,5 minut ungefär. Ja, men det var ingen stor rätt. Nej, nu ska vi byta ställe här till ett lite djupare ställe där jag har tagit stora fiskar innan. Så nu ska vi försöka få en stor med då. På 1 och 5. Minst. Någonstans där. Nu är vi framme här på gång in till platsen och som ni kan se här så är det väldigt mycket betesfisk på platsen. Det är en stimfisk av löja tror jag. Så det ser bra ut här. Det kan vara riktigt hett på sådana här djupkanter som jag har här. Stor fiskvarning. Stor fiskvarning. Grisvarning. Det är griskris nu så vi måste skicka i högsta växeln här alltså. Första kastet på nya stället här då. Direkt, han gör ett sprattel så kom den här. Ja, den var ju som alla andra abborrar idag tyvärr men ja, det kunde ju varit en stor i alla fall. Ja, vi kör vidare och hoppas kommer en stor här bland alla små. Jag fattar, det är konstigt för här brukar vi aldrig få små, det brukar vara stora här. Vi brukar inte hugga mycket. Där satt den igen.
är det här? Jag orkar inte. Då har jag fått största abborren per dag. Hela 4-5 hekto. Det är sjukt vilket monsterabborre vi får alltså. Vad säger du, Edvin? Ja, sinnessjukt stora. Ja, alltså. Det måste vi bara nästan ta hem och väga. Ja, Edvin, då fick du din största per dag också. Nu kommer min största för idag då. Den var så stor så att jag trodde att det var typ lite sjögräs. Men det... Ja, så släpper man i dem. Nu har vi bevisat här för er att det är inte värt att åka ut för man får inga stora fiskar ändå. Inga stora gäddor, inga stora abborrar. Så slutsatsen är att man kan ha ett kul fiske på sommaren, men det är svårt att fånga de allra största fiskarna. Däremot är det bättre att vara ute och fiska på kvällen än att sitta framför datorn och spela Fortnite. Spela kan man göra mitt på dagen när fisken ändå inte hugger. Ha det så bra och skitfiske på er!